vi dra till Jula och köpa metesprylar för exakt samma summa som vi har i vårt Team Galant multimeter-kit. Så vi har alltså en budget på 1595 kronor. Förra året så multimetrade vi mitt i Stockholm city från land. Woho! Yeah, baby! Men i år ska vi ta det här till nästa nivå och vi ska ta oss längre ut i Stockholms skärgård och fiska från våran Pejan-båt och jämföra vad funkar bäst, Jula versus Kanal Gratis. Oj shit, ska jag börja ro eller? Ja, ro, vi forsar in kan jag säga på en gång. Nej, men det här känns jätteobehagligt. Ja, den är bra! Shit. Hej den! Jävlar, nej men hallå! För att det inte ska bli orättvis på vem som ska fiska med vad så ska vi köra sten, sax, påse. Och den som vinner får välja om den ska fiska med Julas grejer eller Kanal Gratis grejer. Svårt val liksom. Eller hur? Ja. Jag brukar alltid vinna på det här. Okej, bäst av 3. Ja, bäst av 3. Ja, let's go. 1, 2, 3. 1-0 till Hanna. Vänta. Okej, ja. 1-0, 3. 2-0 till mig. Ja, du har vunnit. Bäst Ja, jag av 3. vann. Ja. Vad väljer du då? Jag väljer Jula. Nej, jag skojar. Kanal Gratis. Jag blir skitglad. Kanal Gratis, självklart. Okej, då ska jag till Jula och shoppa lite då. Kul! Let's go. Då åker vi dit. Det ser ut som Edvin där på. Aj, oj, det är så... Sa du att det där såg ut som Edvin? Ja. Visst gjorde du det? Ja, men det var en tjej. Ja, jag vet. Kolla Anna! Mikrofiberdukar, det är sånt som är i multimetersättet. Snyggt. Dessutom ett 5-pack för 40 kronor. Jag bockar av den då. Den kör vi. 40 kronor. Bock på handduk. Okej Hanna, här har vi kommit till fiskeavdelningen. Alltså helt seriöst, på Jula hade man typ kunnat gå runt en hel dag för det finns så sjukt mycket grejer. Men idag har vi ett väldigt viktigt mission och jag ser mycket heta grejer här som jag ska plocka på mig nu. Ja, jag ser också det. Men jag tycker vi börjar i rätt ände. Okej, här har vi metspön då i olika längder. Och vi ska ju ta det som sättet är, så 4 meter långt spö och man får till och med ett flöte på köpet. Och det bästa av allt är att det kostar 79 kronor. Så vi lägger på det på min budget. Jag har nästan råd med 2 spön. Nu har jag hittat väggen här där jag ska plocka på mig lite smått och gott. Och vi behöver ju extra flöten för det är alltid bra att ha. Jag har lite svårt att se vad det är för storlek på krokarna. Jag tänker att den lyxen har vi nog inte att få veta nu utan det får vi veta när vi packar upp den. Kostar 79 kronor. Här har vi lite extra krokar. De ser ut att vara i största laget men de här de kan funka. Det är ändå bra att ha lite extra så att man kan knyta på sig lite nytt. Sen måste vi ha tänger eller en tång och då hittade jag den här så man får en sax eller något och en sån här liten plier-tång, eller vad är det här? Det är nog ett band bara. Och en sån tång, 129 kronor. Det är helt perfekt. Spännande. Känns som julafton. Vi behöver en låda vi kan lägga allting i. Och de här ser ju klockrena ut. Jag ska bara se om man kan ändra om dem. Ja, det kan man. Man kan ta ut allt. Gud vad bra. Den tar vi. Och sen såg jag bakom mig att vi ska ha lite extra monolina. 0,20, helt perfekt. Vi kör de 2 och så ska vi plussa på miniräknaren. Börja springa iväg här nu. Här såg jag sänken också så man kan blya ner lite. 49 kronor, perfekt. Jag tycker det ser bra ut Sara. Och det du har kvar nu är mätbräda, spade och en väska. Okej, mätbräda, spade och väska. Då tänker jag att spade borde ju vara vid trädgårdsavdelningen. Så vi går dit och kollar. Japp. Rostfri spade som vi kan gräva mask med. Helt perfekt. Då är vi på väskavdelningen och vi behöver ju en ganska enkel ryggsäck. Så jag tänker att den här ser bra ut. Lite större än multimetersättet men här får vi plats med allt. Lite otympligare men vi köper den. 299. Här är vårt måttband. Inte alls lika fint som våra multimeterbräda men det är centimeter och det är inte ens tum på baksidan. Fy, men 29 kronor på budgeten. Jag är uppe i snart 1000 kronor
Och då har jag ändå köpt allting som ingår i multimetersetet förutom en maskburk. Så vi får kolla sen om det finns någon liknande burk. Men jag tänker att för att fylla ut det här så är det nice att kunna ha en håv som vi ska ha med oss i båten. Så man kan landa alla stora fiskar vi ska få. Frågan är vilken håv vi ska välja. Här känns nice. Så kolla här! Teleskopik och det finns en mätgrej på hoven. Så egentligen hade jag inte behövt den andra mätbrädaren, men nu har vi den. Men ja, en teleskopik hov som man kan fälla ut. Skitbra för alla fiskar vi ska fånga idag. 249 kronor. Du har typ 300 kronor kvar. Jag tycker att du ska ta den här vågen. En våg också så vi kan väga alla stora fiskar. Båda får ju dela på så den då. då. Det är liksom utöver. Plus 149. Ja, men 1360 kronor någonstans där. Vi ska bara kolla och hitta en matlåda, men jag känner mig riktigt nöjd. Matlåda till maskerna då? Alltså jag tror inte de har en ventilerad maskburk här. Så vi får hitta någon liksom plan B. Jag får typ göra egna hål i den så att maskerna kan andas. Här hittade jag typ världens bästa uppfinning. Och det är en sån här hatt med myggnät. Ifall det är så att man ska meta på kvällen eller om man ska upp till norr i Sverige så kan man ha en sån här. Och så täcker man, inga myggor kan komma i huvudet på en och det är så otroligt skönt. Så den här blir det, 99 kronor, helt klart värt det. Och det har jag faktiskt råd med på min budget nu. Maskburk då? Det finns ju ingenting som kan likna det här. Ta den här är perfekt dock. Den är perfekt. Ja, men jag måste göra hål i den. Ja. Men man kanske kan ha en typ bara så. Ja. Det är inte en maskburk, det är en matburk. Den är inte heller ventilerad så den kommer behöva vara lite små öppen. Så det är inte det ultimata, men det är ändå något att förvara maskarna i. Så jag är inte så mycket till val. Och nu börjar jag närma mig min budget. Jag har typ drygt 100 kronor kvar. Så vi får bara gå runt och kika om det är någonting jag hittar. Men jag är riktigt nöjd. Jag har en helt full kuddkorg här. Det ska bli skitkul att testa allting. Jag kan ta 50 chokladbollar. Båtservetter! Så man kan hålla sig ren i båten från allt slem. Det här är fett bra. Ingen gillar ju att bli nerslämmad av fiskar. Det här är asnice. Ta 5 sådana då. 5? En räcker, det blir bra. Jag har drygt 100 kronor kvar, men jag tänker att det är inte någonting mer jag riktigt behöver. Så jag tänker, jag bjuder mina kära kollegor på en glass. Så kommer vi upp i budget. Snäll du. Så vi går till kassan och betalar allt det här nu. Och ser. Jag tycker du har jobbat på bra faktiskt. Men vi får se hur du levererar. Ja. Vi har lagt upp allting på bordet som jag har shoppat idag och vi har även lagt upp det som ingår i multimeterkittet för att kunna jämföra lite. Men precis. Och en fördel, alltså en stor fördel med mitt kit då, är att allting ingår. Man behöver inte gå runt sådär som på Jula och hitta alla saker, för det är faktiskt jobbigt att ens veta vad man behöver. Ja, verkligen. Och jag har ju fiskat med vårt multimeterkit många gånger, så jag vet ju hur bra det är och hur mycket jag gillar det. Men vad är dina förväntningar på Julas grejer? Alltså jag har typ inte fiskat så mycket med annat än vårat multimeterkit, så jag tror jag kommer känna extremt stor skillnad. Men med det sagt så tror jag ändå att jag kommer lyckas få fisk och ha kul fiske. Så jag är taggad på att packa upp lite grejer, få lite ordning och reda här och sen dra ut med båten. Ja, men vi kör på det. Nu får vi se vad det är för storlek på de här krokarna som jag köpte, extra flöterna. Och det är ganska stora krokar. Jag tror att det är typ som våra storlek 6. Så det borde faktiskt funka ändå, tror jag. Det här känns lovande. Det var bra. Det här tyckte jag om. Både mina pliers får plats i den här. Och det är även en sån här som vi har på vårat multimeterkit som man kan fästa i väskan. Jag känner att jag är team Jula idag. Jag är positivt inställd till det här. Nu fyller vi båten med allt vårt skit. Eller skit och skit. Vi har den här Mercury Avator-motorn till våran Pejan-båt. Och den är faktiskt inte så tung. Säger jag nu och tappar den. Nej, det skulle du aldrig göra. Nej. Är du med här nu, Sara? Då får du simma. Du håller i där. Funkar det? Ja. Ja, vänta, ner lite till. Jag ska ner här. Så, nu klickade den i, så nu vet vi att den är safe. Bra jobbat. Och sen batteriet. Batteriet är med. Tips när man jobbar med just den här motorn är att ta ur batteriet när man bär motorn, för då sparar man, jag vet inte hur många kilo den här väger, men säkert 6 kilo, så då sparar man liksom det på motorn.
Så är det bara att klicka i det i efterhand så här smidigt. Så, och så ser man att den är ikopplad när det blinkar här. Perfekt. Du har allt klappat och klart va Sara? Allt är redo. Då hoppar jag i. Välkommen. Tack. Sådär, då så. Stopp. När sommaren är slut och hösten är på G och fisket är som bäst med på att fatta det. Fast inte du som hänger med oss för du krigar på odrag, gris förstås. I vinter släpps vår julkalender, en tradition man saknar i många länder. Tillsammans öppnar vi 24 luckor och bakar in jul, det kommer bli kul. Boka kalendern redan nu. Och säger någon nej då säger du bu. Packa ryggan, glöm inte myggan. GoPro på mitt bröst ifall jag drar störst. Feta båtar och prylar för en kille. Allt är custom och kostar 1 mille. Jag och Sara har fixat lite mäskbollar. Så vi kommer mäska runt här på lite olika ställen. Och vi har typ 12 bollar. Så vi tänker 2 på varje ställe. Och vi har kollat runt lite punkter som vi har tänkt. Och Sara, jag ser där borta vid en bitbrygga. Där börjar vi tycker jag. Let's go. Tjejen är skön och säger dra om du vill. Men jag stannar hemma och tar det chill. Nu är vi på första platsen och mäsk det är ju fiskmat. Så man mäskar ju för att locka till sig fisken. Så jag tänker 2 bollar på den här platsen. Och sen fiskar vi här, åker vidare till nästa ställe, mäskar där, kommer tillbaka här om 1, 2, 3 timmar någonting. Hur många slängde du i? Ja det var 1 Sara, den skulle varit lite tajtare. Nej men det är bra, det ska vara sådär. Tycker du att det var bra? Ja. Jag riggar upp mitt nu och kör första utlägget för jag har ingen aning hur lång tid det kommer ta för Sara. Och jag vill fånga fisk nu. Okej, det är dags för mig att testa eller se dagens utrustning. Och det här är ett lika långt spö som det som Hanna har, som vi har i multimeterkittet. Men det är, den skillnaden jag kan säga nu på en gång är att det är ju mycket tyngre och tjockare. För det här är gjort av glasfiber och vårt spö är gjort av kolfiber. Så, men vi får se vad jag tycker om det här. Vi får se. Ska vi se, jag tror att jag börjar med det här flötet som ingår i kittet. Det är en sån här standardkrok som man kan få abborre, mört, lite allt möjligt på. Så vi ska se hur vi ska rigga upp det här. Den äggla här så vi ska se toppen, hur den ser ut. Jag är ju van vid att ha en sån här topp där man bara kan fästa ägglan i och låsa den. Men det här ser inte ut att vara så. Så jag tror att, alltså jag är inte så jätterutinerad på det här, alltså på andra grejer än våra. Men jag tror att, vänta, eftersom att det är en färdig äggla så ska jag försöka trycka igenom ägglan i den här lilla ringen. Okej, ägglan igenom. Sen är det en så pass stor äggla att jag tänker att man kanske kan få igenom hela den här. Jag vet inte om jag är rätt eller fel, men jag menar så länge det funkar. Ja, kolla, nu är ägglan fäst i den här lilla knuten, så nu är det nog bara att göra som vi brukar göra. Fälla ut spöt och sätta på mask och köra igång. Han är redan börjat fiska så jag känner mig lite stressad här. Det gick ju lite snabbare. Oj vad det hoppar i ytan. Min fina maskburk. Så ska vi bara sätta på en mask på. Och sen är det dags för mig att köra igång. Oj, nej! Nej. Det är det här som är nackdelen när man har ett löst lock. Så, stöker ner båten det första jag gör. Ja, vi får städa sen. Så, nu är jag taggad. Det här flötet är ju jäkligt Nice dock. gigantiskt. Ja det är faktiskt nice. Kolla mitt flöte. Då käkar jag bara upp min mask utan att hugga på. Det är smått som pillar hela tiden Sara. Japp. Fan, mitt spö läcker i botten. Va? Eller något. Jag vet inte, jag blir helt blöt. Kolla, alltså det är så mycket smått på den. Mitt också. Men min krok är för stor för dem att ta tror jag. Men det är bra, jag vill inte ha de där små. Nej. Oj, jag har! Har du? Ja, nej, kolla! oj, det kändes inte så mycket. En liten mört. Yeah! Hur kändes det att ta på det där spöt då? Alltså jag såg bara typ flötet och sen när vi sa att vi skulle byta plats då lyfte jag och då var mörten där. Så, kolla vilken googlig, liten. Så, vassa krokar, de får godkänt. Perfekt. Nu kör tillbaka den, nice. Och en till. Åh, Det är fortfarande smått eller smått. det Det här är en sarv. är det, det är så här, kolla. Man ser ju verkligen skillnaden för mörten har röda ögon. Men som Sara sa, jag tycker att vi åker vidare till nästa ställe för nu har vi mäskat här. Så vi ska precis bakom viken där och mäska där med. Nu
när vi har fiskat en hel del från våran Pejan-båt så skulle vi vilja svara på lite frågor som vi har fått om den. Och den första frågan är, och jag kan förstå frågan men jag har ett väldigt självklart svar. Och det är om båten är stabil och om det går att stå och fiska från den. Och jag tror att ni alla har sett att svaret är ja. Den här båten är skitstabil, jag förstår inte vad du håller i. Ja, jag överdrev faktiskt. Man kan stå både fram, i mitten och bak och fiska från den, så den är jättestabil. Vi har fått en fråga om vilken motor vi har och hur snabbt den går. Och den bakmonterade motorn är från Mercury och heter Avator. Och den är helt på el, vilket är sjukt smidigt. För man tar bara ur batteriet, sätter det på laddning och så laddas den upp supersnabbt. Vi har också åror i båten och det ska man aldrig någonsin åka ut utan. Och vi har de här lyxiga Aerot-årorna som är sjukt ergonomiska och super nice att ro med. Alltså det går så fort när man ror. Så det är ett tips och faktiskt typ ett måste när man har en sån här båt. De skulle haft våra åror, då hade det gått lika snabbt som en elmotor typ. Men de kämpar på. Vi har sett en del funderingar kring priset på en sån här båt och vi har den stora modellen på Pejan och den börjar på 34 000 kronor ungefär och då har den ingen utrustning alls. Sen kan man välja helt och hållet själv vad man vill ha, vilket är väldigt kul. Du kan liksom pyssla ihop exakt och få båten som du vill. Och de tillbehören vi har på den här båten är såna här spöhållare och sen har vi mugghållare så att man alltid kan ha sin dryck nära till hand så man får energi. Och man slipper också ha massa lösa grejer. Man kan ha mobilen stabilt, man kan ha lite laddningsgrejer. Ja. Och det påstås även att de här Pejan-båtarna är osänkbara. Kolla! Fisk! Oj, nej men så. En mört! Min krok är ju storlek 12, vilket är en väldigt liten krok. Men man kan få allt med den. Man kan få smått, man kan även få stort. Men om det fortsätter så här och jag bara får massa små, då kommer jag byta till storlek 6, vilket är en lite större krok. Och då kan man få lite större fiskar på den. Men jag kommer fortsätta ett litet tag till och se. För som sagt så kan man ju få stora ändå. Yeah, baby! Woo! Oh, det är en lite finare abborre. Alltså finare och finare, men det är den största vi har tagit idag. Vilken fin! Älskar de här skärgårdsabborrarna. Alltså säg vad man vill, men de har helt perfekta linjer och de är verkligen så himla fina. Ska jag ta fram mina såna här pliers jag har här? Nej, vänta, vad är det här? Vänta, varför? Vänta, den är fast här. Vad händer då? Vänta. Nej. Men hur svårt kan det vara, Sara? Det är bara att ta upp den. Jag fattar, jag vet, den här fick inte godkänt. Jag kan inte ens öppna upp den. Jag vet inte om det är jag som gör något fel. Det är liksom ett litet hack här i mitten. Men jag vill inte att abborren ska liksom vara uppe för länge. Eller Hanna, vill du testa få upp den? Men hur svårt kan det vara, Sara? Det är bara att ta upp den. Ja, det var inte så lätt. Jag vet att man liksom ska knipsa, för det är ett streck där. Men jag kan inte knipsa upp den. Så Sara, dina grejer från Jula kanske inte var så bra. Ja, som tur var så hade jag ju en till plier som jag förstod mig på. Så vi släpper tillbaka den här lilla abborren. Bye bye. Så. Woho! Go faster, faster! Nej, det går inte. Jag fisk! Yes! Oh, Hanna! Och den drar. Den är bra, eller? Den drar, hörni! Oh my god! Vänta. Ja, nej. Den drog, men den var stark. Den kändes större. Den kändes större. Sötis. Men den var glupsk, du. Tryckte i sig hela masken här i. Tur att jag har en avkrokare som funkar. Det är något på mitt flöte. Oh, shit! Ja! I have... Oh, en lite större mört! Kolla! Vilken fin! Alltså en grej som jag faktiskt märker nu när jag fiskar med det här spöt är att jag känner inte alls huggen någonting nästan. Med multimeterspöt som Hanna har,
då känner man huggen extremt enkelt. Men här måste man verkligen ha stenkoll på flötet. Okej, slämmörten får gå tillbaka, hej. Sara, jag måste få känna på ditt spö. Det ser lite tungt ut. Ja, alltså man måste stötta det lite mot benet som ett extra stöd. För att om jag ska stå så här som jag brukar stå med vårt multimeterspö, då kommer jag få ont i armen till slut. Så det här känns perfekt. Oh my god! Alltså man tror inte att det är som skillnad, men känn på riktigt. Oj, Nej men, ja, känner det är du? sjukt. Alltså du kommer bli trött i armarna. Det är helt sjukt skillnad på balett och vad tung den är. Och sen känner jag ju typ som sagt aldrig huggen. Alltså även när jag drillar fisken, det blir ingen böj, ingenting typ. Alltså, så det är inte lika kul, jag är avundsjuk på när du får hugg på den där, för det är mycket roligare. Det ska det vara. Men man får hålla bättre koll på flötet. Nu! Oh! Vi har hittat ett abborrestim här och jag har fortfarande den lilla kroken, så jag tänker faktiskt byta till den lite större kroken nu. Yes! Jäklar, det är så kul när man ser flötet bara, bye! Nej. Så kul, dubbelhugg. Vi har absolut hittat något sorts stim här. Typ samma size hela tiden. Jag känner att det är dags att vi ska försöka sizea upp lite. Även fast det är väldigt kul fiske så vill man även ha de lite större borrarna. Men vi är ändå tacksamma att de kommer. Det här är väldigt kul. Skickar vi tillbaka den här. Igen, jag kände absolut ingenting i spöet. Jag bara såg flötet gå under marken, men ja, det är kul ändå. Nej, det är något tungt här nu. Va? Är det stort eller? Ja. Shit vad den drar! Det är en fin borren. Shit vad den drog. Kolla vilken fin! Den är jättefin! Helt underbar skärgårdsabborre. Den måste vi mäta. Den måste vi mäta, men jag får inte använda din fina mätbräda, eller? Nej, och med min fina så kommer det en massa förmåner, men det får inte du. Men jag får ingen förmån. Nej. Jag får bara en fin fisk då. Håller du där? Är det nollan där eller? Ja. Håller du? Ja. Och den är 31 centimeter. 31 centimeter! Vad fint! Hade du fått den här på Kanal Gratis Multimeter Kit, då hade det här varit en silverpin. Silverpin, men det får inte jag nu då. Nej, men jag kommer berätta mer om det sen. När du tar en stor När jag eller? tar en stor. Vilken fin! Snyggt Sara. Vi släpper tillbaka den. Ja. Det verkar ju vara lite större abborrar här och Sara har en lite större krok, så jag tänkte byta till en lite större jag med. Och i vårt multimeter-kit så får man en så här broschyr. Och i den här så finns det massa information och hjälp om hur man till exempel knyter på olika knutar och tafsar. Men det ingår ju också färdigknutna tafsar i det här kittet, vilket är så bra. Så då kör man ögla mot ögla metoden, vilket är superenkelt. In sådär och sen kroken in där. Sådär. Och sen så drar man bara. Och sen är det klart. Hur enkelt och smidigt är inte det här? Så nu har jag en helt ny krok på bara några sekunder. Och det blir väl nackdelen för Sara när hon väl vill byta. Då måste hon knyta allting från början. Så det var 2 killar som frågade om vi var från Kanal Gratis. Och de sa att de ville vara med på filmen. Så de ror här mot oss nu. Tjena! Fiskar ni någonting nu eller? Vi brukar fiska in i stan. Ja, men det har vi också gjort. Det är kul. Ja, boys, då får ni kolla på den här sen då. Hej då! Idag kör vi med gammal hedlig ankare, en 3 kilos. Och jag har lärt mig en knop som aldrig kommer att gå upp. Och jag ska visa er den nu. Ska man göra så att det blir som ett kors, ett kryss. Så. Och så ska man dra i den. Sådär, så ska man verkligen dra och kolla att den är ordentligt. Och det är den. Och så slänger jag i den här nu då. Hoppas att det håller. Och hoppas att det håller, ja. Hej då! Det är safe nu Sara, det är bara att köra på. Hanna, du får MVG på det här tycker jag. Det är skönt att du har hand om ankaret. Men du har inte ens sett den. Hur vet du att vi är safe? Det vi botten ligger stilla, så det är skönt. Här där vi är nu kanske går ner mot 3-4 meter. Och det verkar vara att abborrarna gömmer sig lite på djupet för att det är väldigt varmt i luften och i vattnet. Så vi ska testa lite djup abborrefiske nu, Hanna. Men vi kör. På med turhatten. Den ska alltid vara på. Då kör vi en mäskis då. Alltså sjukt nog,
älskar jag lukten av mäsk. Jag vet inte varför. Jag kanske är en fisk i mitt andra liv. Vem vet. Okej, är du redo? 1, 2. Ja, perfekt. Jag kör alltid på hela maskar när man fiskar så här. Hel tjock mask. Så, kolla! Okej, är ni redo? Kolla vad jag har, Sara. Double worm. Double worm, double big fish. När jag inte stöttar spöet på något sätt, då tycker jag att det är jobbigt i armen. Så man måste typ byta arm, alltså vänster och höger. För att jag börjar få så här mjölksyra i armarna av att hålla det här spöet. Snälla säg han att du också har det. Nope, jag kan fiska tills imorgon. Jag har ingen känsla alls. Jag har fiskat med samma arm hela dagen. Ja, skönt. Jaha, jag är lite avis. Jag älskar verkligen att meta, speciellt när man får så här fina abborrar. Jättefin. Hejdå! Shit, vad den drog bort! Nej, de fightar på bra! De är så pigga. Det är typ samma size, men alltså herregud vad kul! Oj. Så! Jag fick i sig hela masken också. Sjukt kul när man ser flätet sådär. Jag kommer aldrig tröttna på att meta. Vi får aldrig säga åt oss att sluta meta, för vi älskar att göra det. Det är så kul. Fisk! Hörrni, fisk lite bättre! Oj, vad den drar. Är det bra? Ja, den är bra! Jävlar vad den drar! Shit! Kämpa! Sätt press på den. Ja. Är du med med hoven? Är du med med hoven? Nej, den sitter fast i huvudet. Shit! Den sitter fast i huvudet, Anna. Sara, den är jättefin! Sätt press, är det en borre? Nej, ta hit den! Jävlar! Så! Vilket fett då! Den är skitfin, Hanna! Och den där är mätbar. Vilken fight! Alltså jag tror inte att ni såg hela spöet bara. Det kändes asnice. Det kändes som att den var typ så här 5 kilo. Det sjuka med de här abborrarna är att de är så tjocka. Alltså ni ska se på magen, det är som liksom en rund boll. Sjukt kul, Hanna, jag vill se den här abborren. Det absolut roligaste och mest unika med vårat kit är att man får en sån här unik mätbräda. Och med den här kan man alltså samla pins. Och pins finns i brons, silver eller guld och flera olika arter. Så det roliga är att du kan tävla mot dig själv och hela tiden uppgradera dig, vilket jag tycker är så kul. Precis, och den här broschyren får man ju också med i kittet. Och här bak då är det en QR-kod där man kan scanna och skicka in sin anmälan. Så får man en länk på vilken pin Du har man... fisk på. Har du? Nej. Det ser ut som det. Du har det. Vi multitaskar här. Okej, vi blöter den här mätbrädaren. Alltså. Vi blöter den här mätbrädan och sen vill jag se hur lång den är, Hanna. Jag med, jag hoppas på en guldpin. Åh, vad tjock den är. Alltså de är så tjocka. Är ni med här då? Ja, vi är med. Håller du? Ja, Och den är? 33 centimeter. 33, det innebär silverpin. Jag godkänner mig själv då alltså, silverpin. Snyggt, Hanna. Tack. Och vi har fått en kommentar från Fredrik Mikaelsson som säger att han tycker att det är så roligt när jag och Sara är med i videos. För vi är så roliga och klumpiga, och ja, klumpiga är vi definitivt. Men vad kul att vi är roliga också. Vi har fått en kommentar från Gubbsur som skriver att de orangea MVR-jiggarna från julkalendern 2023 är de bästa sommarjiggarna enligt honom. Och han undrar vart man kan köpa dem eller om det kanske var limited edition. Och du har helt rätt i att det är limited edition, för alla färger på våra jiggar i julkalendrarna är helt framtagna bara för den julkalendern. Men du kan faktiskt mejla till oss så ska vi se om vi kanske kan hitta någonting på kontoret någonstans, vem vet. Och även om någon annan av er där hemma har ett favoritbete från julkalendern som ni bara inte kan hitta någonstans, skriv till oss så ska vi se vad vi kan göra, men vi lovar ingenting.
Vi har fått en kommentar från Dalle Valle som är från Danmark men är just nu på semester i Stockholm. Och han skriver att han så gärna vill fiska här i Stockholm och att han vill fånga en brax. Och då hade han sett våran video från förra året där vi fiskade i stan i Stockholm och fångade en brax. Och han skriver att han åkte till exakt det stället och lyckades fånga en brax. Och det tycker vi var sjukt kul att läsa och stort grattis till dig Dalle Valle på braxen från Stockholms stad. Freaky kom fram, det är för mycket samtal. Sitter i mina tankar, hon får mig, det har ingen annan gjort. Vi har lastat av alla viktiga grejer på båten förutom oss själva. För nu är det upp till bevis. Pejan påstår ju att den här båten är osänkbar. Så ja, Hanna, är du redo för det här? Nej, jag tror inte det. Vi kommer alltså ta bort bottenpluggen och sen ska vi ro ut en bit och bara njuta av att vattnet kommer in men båten sjunker inte. Är vi redo på det här? Ja, det är vi. Ja. Upp till bevis. Yes. Vi kör. Jag vet inte om det här är det smartaste någonsin, men det här kommer kännas jättekonstigt. Åh nej, det börjar komma. Nej, du får lita på det. Ja, men det känns helt onaturligt. Okej. Oj, shit. Ska jag börja ro eller? Ja, ro. Vi ska väl bort en bit. Ja. Nej, men det här känns jätteobehagligt. Fast Sara, det är ju bara du som får vatten hos dig där nu. Mayday, mayday. We are sinking. We are sinking. This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? Det är forsaring kan jag säga på en gång. Varje gång du vågar så bara pumpar in vatten här. Någon gång måste du då sluta komma in vatten, tänker jag. Åh, vad sköna de här åren är. Det här är inte ens jobbigt, på riktigt. Det är inte... Kolla vilket vatten! Bilen då. Det här gick ju smärtfritt, det var inte så farligt som vi trodde. Och det går ju väldigt stora båtar här, vilket medför väldigt stora vågor. Men den här är helt säker. Jag litar verkligen på Pejan. Det har inte varit några problem att fiska från den här båten, så den får 100%, 10 av 10. Ja, 100%. Ja, vi lägger vårt liv i den här båten. Ja, det gjorde vi precis. Båten vi fiskar ifrån är en Pejan 520L. Och om ni är sugna på att skaffa er en egen så finns det hos Abris Sjö och Snö och hos Mojo Boats. Jag har haft 10 av 10 med vårt multimeter-kit och jag har till och med fått en silverpin så jag är superglad. Men jag har ju aldrig provat Jula, så vad tycker du om deras grejer? Alltså, det har ju uppenbarligen funkat väldigt bra att fiska med. En stor nackdel som jag tycker, det är själva spöt. Alltså det blir väldigt tungt att hålla i slutändan. Så man får liksom balansera det lite, man får lägga det på vissa saker, man får byta arm lite ofta. Så det tycker jag faktiskt var ganska jobbigt. Men annars var det inga problem idag. Dock vet jag att i längden så kan det bli att om saker går av, om jag behöver knyta om jag vill byta krok, då tar det mycket längre tid än med multimeter. För där får man färdiga tafsar, det är loop till loop. Här var det inte ens en sån här topp som man liksom snabbfäste, utan det var en ring som man måste trä igenom. Så allt sånt är lite mäckigare. Men med det sagt, det funkar helt klart att fiska med. En annan sak som också var lite jobbig är ju alltså man måste plocka ihop allting själv. Och det är verkligen en stor grej jag skulle tycka är jobbigt. Och hitta rätt saker. Och sen en till stor fördel om jag ska jämföra Jula och multimeter. Det är ju det här lite communityt med multimeter. Jag tycker det är sjukt kul att man kan jaga pins, man rapporterar fiskar, det postas på Instagram. Man känner liksom att man är en del av det här. Jula, det är mer så här, men jag vill meta från bryggan. Eller jag vill ha kul sommarfiske med mig själv och familjen. Då funkar det liksom. Men det är ändå godkänt på det sättet. Ja, det är absolut godkänt. Superkul. Gilla och prenumerera så hoppas jag att vi ses snart igen. Det gör vi. Hej då, ha det bra. Today I'm thinking about we doing this whole video in English. How do you feel about that? Jag och Sara har fiskat... Vänta, förlåt. Jag och Sara har fiskat... Mätbrädaren. Du säger alltid mätbrädaren, Sara. Så. Ja. 1 och 2. Varför säger du alltid mätbrädaren? Jag har drygt 100 kronor. Jag visste inte om jag skulle vara. Ja, det kom in. Jag kan komma till dig. Och jag tycker att du ska ta en hov. En hov?